Hej allihopa och varmt välkomna. Jag heter Ulrika Holmgård och jag är vd för Svensk scenkonst. Jag ska säga hej och välkomna till er också. Det står med ryggen hela tiden. Emma tolkar. Och jag vill börja inleda. Vi har haft 2 dagar nu med Kultur i Almedalen. Och det har varit otroligt spännande. Jag är väldigt glad över allt det som jag åtminstone hunnit tagit del av. Och en sak som jag tänkte bara kort återge. Det var en debatt på biografen Roxy om migration. Efter att ha sett filmen Brev till kungen. Och det blev en ganska hetsig debatt om vem som fick säga vad och vilka åsikter man fick ha. Och där så sa Martin Ahlqvist, chefredaktör på Fokus, att det absolut viktigaste är att alla, oavsett åsikt och synpunkt, får komma till tals och få ta del i samtalet. Och då gällde det migration, och självklart så anser vi alla att det gäller alla frågor. Spännande diskussion med våra representanter ifrån riksdagspartierna. Inför valet i höst så flyttar vi fokus till morgondagens politiker, och strax så kommer då våra representanter som sitter bakom mig här då för våra politiska ungdomsförbund att förhoppningsvis svara på en hel del spännande frågor som jag har, och som till exempel: vilken roll ska konst och kultur ha i vårt samhälle? Är det viktigt med kulturpolitik? Vilken roll ska den spela? Och jag tänker på med den rådande kultursamverkansmodellen som ju är här för att stanna, så kan man kanske också fråga sig, ska vi överhuvudtaget ha en nationell kulturpolitik? Debatten sänds på vår webb, och den som missar det kommer också kunna titta på det inspelade på Svensk scenkonsts YouTube-kanal. Twittra jättegärna, det är hashtag kultalm14, och berätta om vad ni tycker om det här. För att göra det möjligt så har vi våra samarbetspartners, och jag kommer nu att lämna över ordet till Boa Rutström, Arena Idé, och Lars-Anders Johansson, Timbro. Tack så jättemycket. Välkomna. Tack så mycket. Jag heter Boa Rutström och är alltså chef för Arena Idé, och min kollega som ska också delta i den här utfrågningen, Lars-Anders Johansson, har vi här. Vi har gjort det enkelt för oss. Vi har satt de här panelisterna i bokstavsordning på efternamnet så att ni lätt ska kunna hålla reda på dem. Det är alltså Henrik, Gustav, Stefan, Mårten, Sara, Niklas, Rasmus och Hanna. Vi har också talat om för dem att de är så många som 8 stycken, och det betyder att det får vara begränsningar i tid, så att de kommer att få 1 minut på sig att besvara våra frågor. Vi kommer att ställa frågor som till alla, och de kan naturligtvis svara men också avstå från att svara. Vi har knappt 1,5 timme på oss att genomföra det här. Det är alltså ingen debatt, utan det blir en utfrågning. Sen får vi se om tiden räcker till att mot slutet släppa in publikfrågor. Så. Men nu kör vi igång. Och den första frågan till er, det känner ni till, att ni får nu 1 minut på er att berätta vad ni tycker är viktigast inom kulturpolitiken. Och jag tänker vi börjar därifrån med Henrik den här gången. Varsågod Henrik. Liberala ungdomsförbundets kulturpolitik präglas av långsiktiga visioner. Det är väldigt långa perspektiv man har på kulturpolitiken, och man ser ett problem med att staten har ett allt för stort inflytande i hur kulturen utformas. Och därför vill man skapa en större mångfald och större utrymme för finansiärer av andra slag. Och det kan sträcka sig från allting från crowdfunding till stora mecenater, privata finanser helt enkelt, som går in och stöttar kultur. Kulturen är enormt viktig, och man måste se till liksom att ingen kultur kommer till korta eller tar skada av en sån här transition. Och det är förstås, det gäller
att det också går i samklang med en större samhällsförändring där man möjliggör till exempel för privata förmögenheter att byggas upp så att man kan skapa en mecenatkultur. 10 sekunder kvar. Ja. Så en mecenatkultur är det långsiktiga målet för Liberala ungdomsförbundets kulturpolitik. Varsågod, vi går över till Gustav. Tack så mycket. Tack så mycket för inbjudan. Sverigedemokratisk ungdom är nationalister, vilket innebär att vi tror på nationell identitet och nationell gemenskap. Och den nationella gemenskapen, den måste kunna frodas, och för det krävs också att man uppvärderar synen på det egna kulturarvet, synen på den egna kulturen. Och det här är någonting som under i stort sett 40 års tid i Sverige har varit nedvärderat, har ifrågasatts, har kritiserats från framförallt och vänsterhåll. Och deras teorier har ju då också fått väldigt stor spridning inom etablissemanget i stort. Jag vill återgå till en kulturpolitik där man värderar saker som verkets skönhet, en kulturell renässans, skicklighet, hantverksskicklighet, istället för ständigt ifrågasättande av till exempel sådant som anses vara vackert, sådant som anses tillhöra det egna kulturarvet. Det här är någonting som behövs om vi ska ha en nation som håller samman. För en nation utan rötter är en nation som inte kan blomstra. Tack så mycket. Tack. Vi fortsätter med Stefan. Tack för det. Det känns fantastiskt roligt att vara här allra först och få börja den här tisdagen i Almedalen med att prata kulturpolitik. Vår utgångspunkt när det kommer till kulturens roll i samhället är att kulturen är en del av välfärden. Den är en viktig del av välfärden. Välfärden är bredare än att enbart handla om att vi ska ha skolor att gå till, att vi ska kunna få sjukvård om vi är sjuka eller omsorg om vi är äldre. Välfärden handlar om att vi ska ha ett bra liv, och då fyller också kulturen en viktig funktion. Och politikens roll i förhållande till kulturen blir därför att se till att tillgängliggöra kulturen för alla. Alla ska kunna ta del av kultur, men det ska också finnas möjlighet för alla att själv skapa kultur, att själv utöva kultur. Där har politiken en viktig roll. Men förutom att vara en del i att ge oss ett bra liv, så har ju kulturen också en viktig demokratisk roll. Kulturen ska provocera, kulturen ska utmana, kulturen ska öppna upp för nytänkande. För där har också kulturen en roll att spela i, dels för att vi som människor ska utvecklas, men också för att samhället i sin helhet ska utvecklas. Tack. Varsågod, Mårten. Ja, en utgångspunkt i den gröna ideologin, det är att varje människa ska få möjlighet att ta tillvara på sin kreativitet och på sin skaparkraft. Men kulturen är också bredare än så, för kulturen är på något sätt en demokratisk institution, därför att den fria tanken är en förutsättning i en demokrati. Och kulturen, det är en av de platser där det finns möjlighet att ifrågasätta samhället och bearbeta samhället och skapa nya insikter om samhället. Så kulturen blir ju då en slags förståelseform. Och politikens roll, det blir att skapa mötesplatser där kulturen kan blomstra och se till att det är låga trösklar in till de här mötesplatserna. Men också att smalare kultur som kanske inte kan konkurrera på en marknad också kan överleva. Vi tror att samhället och individerna i samhället, de utvecklas av kultur. Och då behövs det en politik som aktivt tar ansvar för kulturutövarna. Tack så mycket. Då fortsätter vi med Sara. Ja, vi kristdemokrater, vi tror ju att människan har både materiella som själsliga och andliga behov. Och därför så blir ju kulturen en nödvändighet för att civilisationen ska fungera. Vi vill ha en stark kultur som finns över hela landet. Jag vänder mig också lite emot det här perspektivet som Ung Vänster för fram om att kulturen bara är ett värde ifall den är samhällskritisk och provocerande. Både fin och ful kultur brukar ju sällan stå högt i kurs om de inte har udden riktat mot överheten och förtrycket. Jag tycker att vi behöver ha en mångfald av kultur och kultur som fyller olika funktioner. Och en mångfald av kultur, det kräver också en mångfald bland finansieringsformerna. Vi måste såklart... Det kommer alltid finnas en masskultur som klarar sig på den kommersiella marknaden. Vi måste kunna jobba med sponsring, stiftelser. Men också att vi måste inse att det finns kultur som är av nationellt och samhälleligt värde som måste få stöd av det offentliga. Tack. Niklas, varsågod. Tack så mycket. I SSU håller vi med Ung Vänster och säger att kulturen är en del av välfärden. Och det handlar både om lokal nivå, regional nivå och även nationell nivå. Och det finns ju väldigt mycket att säga om kulturpolitik. Men två medskick vi vill göra inför den här debatten, det är väl
Dels, för lyssnar man på debatten i samhället idag angående kultur, då handlar det väldigt mycket om vilket värde kultur skapar för samhälle, om det skapar jobb, skapar tillväxt. Men vi vill också föra fram att kulturen skapar ett värde som kanske inte kan mätas i ekonomiska medel alltid. Det är det ena. Det andra perspektivet jag vill föra fram, det är att kultur och konst framförallt, konsten ska inte styras av politiker, men politiken har en roll. Politiken sätter ramar, tilldelar resurser och ska också se till att alla medborgare kan ta del av kulturen. Där har politiken en viktig roll när det gäller kulturpolitik. Men själva konsten, vilken konst som ska utföras och hur den ska se ut, där tycker inte vi i SSU att där har inte politiken så mycket att säga till om mer än av personliga åsikter. Tack. Tack så mycket. Varsågod, Rasmus. Tack så jättemycket. Kul att vara här. För Moderata ungdomsförbundet så ser vi på kulturpolitiken som att det finns ett stort behov, framförallt i Sverige, att kliva fram och se till att den fria kulturen får växa sig starkare. Den offentliga kulturen behöver kanske mer övergå till att ha ett tydligt bildningsfokus eller utbildningsfokus, medan den fria kulturen och det fria kulturskapandet behöver kliva fram och växa ännu mer. Det man skulle kunna konstatera är ju också att Sverige är ju ett land som är generöst, välkomnande mot människor som flyr undan krig och förföljelse. Samma sak ska i allra högsta grad gälla människor som är kulturskapare, konstnärer, författare i andra länder och som på grund av krig, flykt och förföljelse vill söka en fristad även i Sverige. Jag tror också att man i Sverige behöver jobba mer med inkubatorer för kulturskapare. I Sverige så är alldeles för få, tror jag, konstnärer, författare och känner att man, när man vill förstärka sina verk eller sin verksamhet i större omfattning, så möter man allt för sällan eller allt för ofta svårigheter om man har en okunskap om hur saker och ting ska göras. Så man behöver fler typer av inkubatorer, till exempel för kulturskapare. Tack så mycket. Sist ut, varsågod Hanna. Tack så mycket. Det är väldigt roligt att få vara här. Från Centerpartiets ungdomsförbunds sida så ser vi ju kultur som någonting oerhört brett som betyder väldigt olika saker för olika människor. Det kan vara en kurs i målning hos Studieförbundet Vuxenskolan. Det kan vara att gå och se en pjäs på Dramaten, men det kan också vara att mötas på digitala plattformar och utveckla kulturen tillsammans med sina vänner. Och därför så tror vi att det är viktigt att politiken inte lägger sig i för mycket vad vi faktiskt benämner som kultur, utan se till att medborgarna har en möjlighet att i så stor utsträckning som möjligt välja sin egen kultur och ha möjlighet att hålla på med den. Därför ser vi positivt på exempelvis systemet kulturcheckar, som innebär att det inte är vi politiker som bestämmer vad som är bra kultur, utan det gör faktiskt medborgarna. Dessutom så vill vi väldigt gärna se en utveckling av den digitala kulturen och all den lagstiftning som finns kring detta, för att det ska vara anpassat till ett modernt samhälle och för att unga som använder de här kanalerna också ska kunna vara med och skapa framtidens kultur. Tack så mycket. Vi tänkte för enkelhetens skull så gör vi så att de som vill svara på en fråga som vi ställer, de räcker upp handen, och de som inte vill svara, de räcker inte upp handen, så sparar vi tid på det sättet. Så ni behöver inte känna pressen att fylla ut med massa tomt snack om ni inte har någonting att säga. När man ska... Jag vet inte om den risken är så överhängande. Men man brukar ofta motivera kulturpolitiska satsningar med att kulturen är så fantastisk på att åstadkomma en massa förändringar av samhället. Vi har hört här att den är en demokratisk institution, den främjar en nationell gemenskap, den är en del av välfärden, den är en mötesplats och så vidare. Samtidigt så talas det inom kultursektorn inte minst om att kulturen har ett egenvärde. Jag undrar, anser ni att kulturen har ett egenvärde, och i sådana fall, var i består detta egenvärde? Vem vill börja? Henrik. Ja, kulturen har absolut ett egenvärde i det att det är någonting som kan få oss att växa som människor. Och därför så är kulturen i mångt mycket ett mål i sig. Och det Liberala ungdomsförbundet vänder sig mycket mot det här instrumentaliseringen egentligen av kulturen och konsten, att man vill använda den för att uppnå andra syften och så vidare. Utan vi tycker att det ska tillåtas att vara ett mål i sig, och politiken ska inte lägga sig så mycket i det där. Kulturpolitiken handlar för i stor utsträckning om finansieringen, och därför inte om vad kulturen i sig ska vara, utan det är som sagt ett mål i sig. Tack så mycket. Stefan och sen Sara. Jag tycker att kulturen har ett värde i sig själv. Inte minst, och det har det i flera olika aspekter ska jag säga först, men inte minst för att kulturen ger verktyg att förstå och tolka den tid man lever i, och det tycker jag har ett värde i sig själv att man kan
En förutsättning för att det ska fungera, det är ju att det finns en bredd och mångfald i den kultur som både medborgarna kan utöva, men också det som man kan ta del av. Och där tycker jag att politiken har en väldigt viktig uppgift i att skapa den bredden och mångfalden. Jag tror att om politiken backar från ansvar, då kommer vi få ett kulturutbud som är smalare, som är kommersialiserat i högre utsträckning än vad som är fallet om politiken spelar en aktiv roll. Och till Sara innan så var inte alls min poäng att kulturen alltid måste vara provocerande eller samhällskritisk. Kulturen har olika funktioner i olika sammanhang för olika människor, men kulturen måste också få vara samhällskritisk och provocerande. Tack så mycket. Sara? Nej, men jag tycker att kulturen givetvis har ett egenvärde. Jag tror också lite som Liberala ungdomsförbundet var inne på, att det blir ganska problematiskt ifall man säger att den ska fylla massa andra samhälleliga funktioner. För då får man den här politiska klåfingrigheten över kulturen istället för att politiken sätter ramverket för kulturen att, så att säga, utvecklas på egen, så att säga, sina egna förutsättningar. Men jag tycker att alltså det som gör att kulturen har ett egenvärde är att just bär och utvecklar civilisationen. Och utöver att då förstå sin samtid, som jag håller med faktiskt Ung Vänster om att kulturen gör, så tror jag det också är viktigt. Kulturen är viktig för att förstå vårt arv. Och om man inte har en förståelse för hur den västerländska kulturen har utvecklats med rötter i kristendomen och i antikens Grekland och Rom, så har man också svårt att förstå vår samtid och vad som har burit oss där vi är idag. Mårten? Ja, alltså kulturen genomförs ju nästan alltid med någon typ av, eller för att man vill uppnå någonting. Man vill skapa glädje eller skapa njutning. Men det kan också vara så att man vill kritisera någonting eller ifrågasätta någonting. Så på så sätt så finns ju alltid ett värde som kulturen vill producera utöver sig själv. Jag tycker att när man för en diskussion om egenvärde så blir det lätt att man fastnar i att säga att den här kulturen är värdefull av den här anledningen. Jag tycker inte att det finns något självändamål i att bevara kultur, utan kultur för mig är förändring. Och det är förändringen i kulturen som är det positiva, för det är så kulturen blir en motor för samhällsutveckling. Så jag tycker att kulturutövandet kanske har ett egenvärde och att det är det som ska stödjas, men inte styras på något sätt från statligt håll. Däremot att det ska kunna utövas och förändras, det vill vi stödja. Är det någon mer som vill kommentera den frågan? Annars går vi vidare. Ja, Hanna? Jag måste säga att jag lutar nog mer åt grön ungdomshåll här. Vad menar vi egentligen med ett egenvärde? Jag tror att kulturen får sin mening i relation till de människor som befinner sig i den, som utövar den, som kommer i kontakt med den. Det är först då som den faktiskt fylls med innehåll. Det är först då som den påverkar våra liv. Sen håller jag med om att det inte är politiken som ska säga att kulturen ska vara bra för det här, kulturen ska vara bra för det här. Kultur är någonting som är djupt förknippat med människan i sig själv. Och varje enskild individ måste själv få bestämma just det. Vilket värde har vilken kultur för mig? Vad berikar mitt liv? Vad gör det lite mer värt för mig att kliva upp på morgonen för att det faktiskt finns i den här sfären? Tack. Ingen fler om den. Då går vi till nästa fråga. Ni har nämnt det, alltså finansieringen av kulturen. Den enkla frågan är ju, ska det öka? Eller ska det minska det offentliga stödet? Alltså? Eller ska det omfördelas? Vad har ni för synpunkter där? Nu får ni vifta också. Ja, här var det alla. Men då, Anna, då börjar vi med Henrik där. Gör det lite enkelt så. Varsågod. Ja, på lång sikt så vill Liberala ungdomsförbundet minska det offentliga finansieringen. Men också öka, först och främst, öka den privata finansieringen. På många sätt. Det är det som gäller. Ja. Okej. Okay. Jag tror att det inte finns något större behov av ökningar inom då den statliga kulturbudgeten eller för den delen kommunala och regionala kulturbudgetar, utan det finns en stor möjlighet att omfördela detta till att återigen då prioritera en traditionell kultur, en kultur där verkets skönhet står i fokus istället för hela tiden en ständig provokation. Så de möjligheterna finns, men jag tror också man ska vara medveten om att en framgångsrik kulturpolitik behöver inte nödvändigtvis alltid komma uppifrån staten. Utan statens uppgift ser jag som framförallt att bevara vårt nationella kulturarv. Sådant som tillhör vår historia. Vad gäller det fria kulturskapandet så är det ju fritt för konstnärer att skapa den kultur de själva vill. Det är inte alltid säkert att de kommer få bidrag för detta.
Men politikens princip om armlängds avstånd från kulturen kommer alltid att gälla. Men jag tycker inte att politiker ska gå in alldeles för aktivt och styra nutida kulturskapande. Det ser jag som egentligen fel prioritering. Stefan? Jag tycker när man lyssnar på dig så verkar det inte alls som armlängds avståndsprincipen ska gälla när du pratar om skönhet och vad som ska premieras och sådär. Det tror jag är olika för olika människor. Jag tycker att den offentliga finansieringen av kulturen ska öka. Det måste den göra om man har ett perspektiv där kulturen är en del av välfärden och kulturen är något som ska tillgängliggöras för alla. Och det också ska finnas möjlighet för alla att själv ägna sig åt kultur. Vänsterpartiet har ju varit så oerhört framsynta så att man har formulerat ett 1%-mål där 1% av statsbudgeten ska gå till kulturen. Det tycker jag är verkligen framsynt och skapar möjlighet för ett bredare kulturutövande och bredare också kulturtillgång. Mårten? Ja, vi tycker också att den offentliga finansieringen av kulturen ska öka. Det behövs fler museum som är tillgängliga för alla oavsett vad man har för ekonomiska förutsättningar. Det behövs fler bibliotek med utbildade bibliotekarier i kommunerna. Det behövs fler scener för människor att utöva olika typer av kultur. Jag tycker att det är viktigt att lyfta fram att det är inte ett bidrag när man tar skattepengar och ger till kultur, utan det är ju en investering i samhällsutveckling. Så när man pratar om att man ska öka finansieringen så handlar det helt enkelt om ett recept för att bygga ett starkare och mer progressivt Sverige. Yes, jag tror att det är viktigt att komma ihåg att det är inte bara så att det finns två typer av finansiering, offentlig och kommersiell, utan att den icke-offentliga finansieringen kan se väldigt olika ut också. Att den skapar olika typer av kulturutövning som man stödjer. Och jag tycker att det är viktigt att få just den här breda mångfalden med mecenater, sponsring, stiftelser, avdrag för gåvor för människor som vill stödja kulturen. Men det är klart att även om man har det här och även har då såklart en stor masskultur som klarar sig utmärkt på privata medel så bör man ju då ha en offentlig finansiering kvar. Den ska dock prioriteras till det som är av ett gemensamt värde och som inte klarar sig på egen hand. Det ska inte vara att vi betalar med public service för dyra liksom, tv-serier från USA, utan det ska gå till kultur för barn och unga. Det ska gå till att bevara vårt gemensamma kulturarv. Det är vad det offentliga stöd framförallt ska gå till idag, tycker jag. Niklas? Ja, om man börjar i andra änden istället och ser hur ser det ut i Sverige idag? Hur ser det ut när det gäller kulturpolitiken? Och från SSU:s sida då säger vi att politikens viktigaste roll, ja, men det är att skapa jämlika förutsättningar att ta del av kultur. Så ser det inte ut idag. Det spelar roll om man är uppvuxen i Tensta eller på Södermalm eller för den delen i Sundsvall som jag, där vi har avgiftsfri kulturskola, eller någon annan kommun som inte har det. Så att om vi ska liksom se till att alla har tillgång till kultur, ja, men då tror vi också att kulturbudgeten måste öka. Då tror vi att vi måste se till att det finns att på sikt en avgiftsfri kulturskola runt om i Sveriges kommuner. För vi vet att då får alla barn, oavsett vems föräldrar det är, tillgång att ta del, möjlighet att ta del av den här kulturen. Jag tycker att frågan är på gränsen till felaktigt ställd. Jag tycker att vänsterpartierna ganska enkelt faller ner i samma grupp allihopa. Därför att det intressanta här kan ju inte vara det offentligas del av kulturen. Centrala måste ju vara till exempel kulturens del av det totala BNP, tillgängligheten till kulturen, barns tillgång till kultur. Och jag är inte helt övertygad om att den som ropar efter mer resurser är den som kommer kunna tillskapa just mer resurser till den stora breda kulturen. Jag tror att det handlar om ganska mycket andra saker. Alla dels om jobbskatteavdrag, mer pengar i plånboken till människor som arbetar så att fler själva kan få ekonomiskt utrymme att välja den kulturpolitik som de vill. Det handlar också om företagande och skapande kraft hos kulturskapare. Så att det finns en naiv föreställning skulle jag vilja säga när man tror att ja, men bara vi ökar den statliga delen av kulturen så kommer allting bli bra. Alltså, Sverige ser inte ut som det gjorde när kulturen bara var till för en liten privilegierad grupp som man skulle kunna beskriva som överklassen. Sverige ser annorlunda ut, fler är rikare, fler har möjlighet att ta del och ännu fler behöver kunna ta del. Och i takt med att kulturen blir mer kommersialiserad till del, i takt med att fler människor skapar kultur, så kommer också fler kunna ta del av kultur i alla olika klasser om man vill beskriva det så. Tack, Hanna.
Jag tror också att en vanlig fälla som man faller i när man pratar om mer offentliga medel till kulturen, det är att det hamnar i en ganska storstadsfixerad pott. Det handlar om statliga museer, det handlar om stora dramatiska teatrar, men det handlar ganska lite om den lokala kultur som finns nära människor och nära de människor som inte bor i just Stockholm, för att vara helt ärlig. Och det ser jag ganska stora problem med. Jag tycker att vi borde verkligen fundera mer över vad kan vi göra för att snarare se till så att människor i högre utsträckning kan skapa sin egen kultur. Vi har fantastiska studieförbund exempelvis som brukar vara väldigt, väldigt bra på att just engagera människor lokalt, skapa kultur lokalt. Och där tror jag att vi kanske snarare måste titta på hur ser fördelningen ut över landet. Men i grund och botten så tror jag det handlar också om att engagera fler människor i kulturen. Ofta när man pratar så blir det, kanske på grund av storstadsfixeringen, en ganska elitistisk debatt där många människor känner sig utestängda. Där många känner att det de håller på med egentligen inte är kultur, trots att det verkligen är det. Och att få en mer inkluderande kulturpolitik på det viset tror jag vore ett bättre sätt att faktiskt föra ut kulturen till fler människor och inkludera fler människor i den. Tack så mycket. Kulturarvet har alltid haft en central roll i svensk kulturpolitik. Hur ser ert förbund på kulturarvet och kulturarvspolitiken? Vilket kulturarv och bör detta prioriteras? Gustav? Ja, alltså, jag tycker att man ska börja med att ställa sig frågan vad själva syftet med kulturpolitiken är. Alltså, man kan inte bara ha någon form av blunda och hoppas kulturpolitik. Och där är det uppenbart att det är en nödvändig och vettig satsning att ha, att främja då det nationella kulturarvet. Det ska vara ett kulturarv som tillgängliggörs åt hela svenska folket. För än så länge så lever vi i en nationalstat och vi kommer att göra det under väldigt lång tid framöver. Vilket innebär att den gemenskap vi har i samhället, den måste bygga på vårt gemensamma kulturarv. Gemenskapen i samhället har visat sig vara det absolut bästa, har visat sig att vara att bygga på den nationella kulturen. Och jag ser det som egentligen vitalt om vi ska ha ett samhälle som håller ihop att hela svenska folket får tillgång till det här kulturarvet. Och det är också det som kulturpolitiken borde återföras till, att prioritera just det här. Så mer fokus på svensk kultur, svensk historia, definitivt. Hanna och sen Stefan. Jag tror att man faller i en ganska enkel fälla om man bara pratar om det nationella kulturarvet. För någon vecka sedan så var jag hemma i Härjedalen där jag uppväxt och gick en tur med en av mina bästa kompisar upp till hällmålningar som vi har uppe på fjället. Och de som målade de här hällmålningarna för mer än 3000 år sedan, de hade nog ingen aning om att de befann sig i nationalstaten Sverige, för den existerade inte på den tiden. Ändå kan det väl finnas en poäng i att de här hällmålningarna bevaras, finns för framtiden, för att vi ska kunna knyta an och se hur samhället har vuxit fram. Jag tror också att vi måste vara ödmjuka inför att kulturarv är någonting som skapas varje dag. Vi är inte färdiga, historien är inte slut, utan det vi gör även idag är en del av det kulturarv som vi ska föra vidare. Så att det här extremt nationalistiska perspektivet tycker jag är lite farligt. Sen finns det definitivt saker som har hänt i nationalstaten Sverige som också är värda att bevara och diskutera, därför att det har uppenbarligen hänt här i Sverige. Men man ska inte vara för låst till det, utan också vara ödmjuk inför att historien sträcker sig både bakom och framför. Stefan och sen Mårten. Det är klart att kulturarvet är viktigt. Jag sa innan att kulturen har ett värde i att man ska kunna tolka och förstå sin samtid, och i det ligger ju också att man förstår varför vi är där vi är och hur vi har kommit dit. Men jag är rädd för att när man jagar det nationella kulturarvet så är det stor risk att man missar att olika delar av befolkningen alltid under historiens gång har haft väldigt skilda livsvillkor. Kulturarvet ser väldigt olika ut om man utgår från en bonde på medeltiden eller en greve i ett slott. Jag tror att man måste ha en bredare förståelse för vad kulturarv är än så. Jag tycker att det skulle finnas ett jättestort värde i att tillgängliggöra de stora folkrörelsernas historia och kultur för fler idag. Det skulle man kunna göra genom digitalisering. Jag tycker man ska fundera också kring vad är det som i framtiden kommer vara, så att säga, talande för den tid vi lever i. Och där tycker jag det är jättetråkigt, till exempel med den nolltoleranspolicy mot graffiti som man har i Stockholm. Det blir någonting som också begränsar hur man i framtiden kommer att förstå den tid som vi lever i här och nu. Mårten och sen Niklas. Ja, Alliansen genomförde ett projekt som kallades Kulturarvslyftet, som inte gav de effekter som man hade hoppats på. Det kanske berodde på att
Det huvudsakliga målet med det projektet var att skapa jobb och inte just att bevara kulturen i sig. Vi vill när vi hamnar i regering tillsätta en utredning för att se exakt vad det är för stöd kulturarvet egentligen behöver för att fungera så optimalt som möjligt. Sen är vi också positiva på EU-nivå till att man använder EUs nödfonder vid ekonomiska kriser till att faktiskt stödja kulturarv. Så att till exempel de historiska lämningar som finns i Grekland och Italien som är kulturarv för hela mänskligheten, att de bevaras även om ekonomin svänger. Ja, Niklas och sen Sara. Ja, nej men självklart är kulturarv viktigt och någonting som ska finnas och någonting där som vi ska fortsätta utveckla. Det tycker jag är självklart. Och det finns väldigt många spännande projekt runt om i Sverige. Jag är också från norra Sverige, jag kommer från Västernorrland. Och i Näsåker utanför Sollefteå har de också hällristningar. Och där har man gjort väldigt många spännande, intressanta projekt där man har kopplat de här hällristningarna till skolundervisning och liknande för att tillgängliggöra för liksom lokalbefolkning och elever i de lokala skolorna. Tror jag är jättebra. Men, och jag tror det är jättebra också att politiken säger att kulturarv är viktigt. Vi ska tillgängliggöra kulturarvet. Att så att Centern har rätt, att kulturen utvecklas ständigt och det finns en fara i det att vi låser oss vid kulturyttringar och sådant som har varit för länge sedan. Att vi inte riktigt kommer vidare och vi måste också vara medvetna om det. Det blir väldigt påtagligt när man ser till exempel hällristningar och annat som är väldigt konkret, men allting. Och det är klart att vi ska bevara det, men all kultur, så som litteratur och så vidare, som förstås har hög kvalitet och så vidare, det kommer ju att skifta. Vi kommer få nya litterära verk, vi kommer få nya musikstycken och så vidare som kommer bli ny kanon, eller om man ska säga, som kommer spela en stor roll i framtiden. Och det är inte säkert att det vi uppskattar idag, som en stor del av vårt kulturarv, kommer vara det om 10 år. Och det kanske inte ska vara det heller. Utan det kommer ske en naturlig utveckling över tid och vi ska inte låsa oss för mycket till det som har varit helt enkelt. Tack så mycket. Innan vi går vidare till nästa fråga kanske ska jag förtydliga att eftersom det här inte är upplagt som en debatt så har vi inte tänkt att det ska bli en massa replikväxlingar fram och tillbaka. Och är det så att man känner sig otroligt sur över någonting så får man ju möjligen flika in då en kommentar när man har ordet nästa gång. För annars tror jag att vi kommer att förlora väldigt mycket tid. Vi ska gå vidare till nästa fråga från kulturarvet, inte kanske så stort hopp. Och det gäller de här stora institutionerna, nationella institutionerna som Dramaten, Operan, ett antal museer och sådant. Hur viktiga är de och vilket stöd tycker ni att de ska ha? Ska vi stötta dem mer eller ska man minska anslagen till dem? Hur ser ni på dem? Vem vill? Sara är pigg. Jag tycker att de här är viktiga, men jag tror inte att man behöver ha mer stöd. Det är ju idag billigare att gå på Dramaten än att gå på bio, så att det är ju ganska kraftigt. Alltså om du sitter på tredje raden. Jo, det är det faktiskt. Det kostar 90 kronor.
Men hur som helst, och det jag menar är, nu blir de sura här, Dramatentanterna. Men nu ska vi se. Jag tycker att det är viktigt att stödja de nationella scenerna, och jag tycker att det ska vara kvar, men jag tror inte att det behöver identifieras, för det är ganska tillgängligt redan idag. Det var det jag ville ha sagt. Henrik? Ja, de stora institutionerna är ju oerhört viktiga för kulturlivet i Sverige, och det handlar främst då om att man faktiskt genom dem kan tillägna en region eller ett område, en viss kulturell spets. Och därför är det viktigt att de bevaras och finns kvar. Sen finansieringen, som sagt, det upprepar jag liksom för tredje gången här nu, att vi vill se en ökad privat sponsring. Och det har också skett, har man sett de senaste åren, att privata sponsorer går in mer och mer. Men sen finns också en fråga om regionalisering, att det är ju fördelaktigt och bra ifall det finns en god spridning också på de här kulturella centrarna, eller vad man ska säga, där just den här kulturella spetsen finns, och att det finns över hela landet. Ja. Nu har vi Stefan, Mårten, Rasmus och Gustav på listan. Varsågod, Stefan. Det är klart att de institutionerna har en oerhört viktig betydelse. Jag tycker det är viktigt att tillgängliggöra dem. Jag ska ringa dig, Sara, nästa gång jag får lust att gå på Dramaten och få tips om hur du får tag i dina biljetter. Ja, för det verkar, ihop, det verkar väldigt lönsamt. Absolut, absolut. Och därför tycker jag det är viktigt också med generellt lägre inträdesavgifter. Men jag tror också att det är viktigt att komma ihåg att tillgänglighet inte bara är en fråga om pris. För väldigt många är avståndet väldigt långt att gå till Dramaten. Och då pratar jag inte bara om geografiskt avstånd, utan också ett socialt avstånd. Vi var på klassresa i Stockholm, jag kommer från Borås när jag gick trean i gymnasiet och gjorde ett besök på Dramaten. För väldigt många så tror jag att det var kanske enda gången som man kommer till Dramaten. Jag har varit på Dramaten en gång efter det, och det var för några veckor sedan när min fru fyllde 30, så passade vi på att gå dit. Så det perspektivet tycker jag också är viktigt. Och avgiftsfria statliga museum, också något som tillgängliggör de institutionerna. Tack. Mårten? Ja, men det är klart att de här institutionerna bidrar till mångfalden av kultur, och att de är därför väldigt viktiga. Och anslagen till dem ska absolut inte minska. De kan, precis som jag tror Luft nämnde, locka människor till en viss region och göra att den får lite högre status. Men vi vill också se ett starkt fokus på tillgänglighet. Vi vill till exempel att de här statliga institutionerna ska ha i sitt uppdrag att de måste sända sina föreställningar på biografer på andra ställen runt om i landet. Att det ska vara ett sätt att sprida föreställningar även till människor som inte har möjlighet att resa dit. Sen vill vi också ta en del pengar och lägga på ett stimulansbidrag som kommuner ska kunna söka när de vill nybygga eller renovera kulturscener på sin lokala ort. Det tror vi är ett effektivare sätt att använda pengar, att se till att det finns fler scener i hela Sverige. Tack. Då går vi vidare till Rasmus. De här kulturinstitutionerna som vi nu har pratat om, jag tror inte de behöver mer pengar nödvändigtvis. Jag tror inte de behöver kanske jättemycket mindre pengar. Däremot vill jag faktiskt säga att jag håller med Stefan en hel del om just, både när det kommer till liksom så här, finns det ett självändamål i att atmosfären på Operan och lokaliseringen för Operan ska vara Östermalm? Nej, jag tror inte det. Jag tror att man i mycket större utsträckning skulle kunna sprida ut den, även de stora statliga kulturinstitutionerna, på ett annat sätt. Jag tror att det bygger trösklar och barriärer både när det gäller lokaliseringen av var lokalerna ligger och också hur det ser ut inne på de här lokalerna. Det är stora marmorpelare och tavlor och konst. Alltså så här, min generation är inte så sugen på den typen av kultur, tror jag. Inte i den omfattningen på det sättet. Och framförallt inte om den ska vara gemensamt finansierad, men bara till för några få. För det är det de sociala trösklarna bygger. Jag skulle vilja prata lite om två andra institutioner, Sveriges Radio och Sveriges Television. Och deras uppdrag tycker jag absolut inte ska ökas, utan det kan snarare minskas. Vi återkommer till det. Ja. Sen var det Gustav och sen Niklas. Ja, alltså det här som MUF verkar förespråka, att man ska flytta liksom från marmorpelare till gymnastiksalar och hoppas att kulturen blir mer tillgänglig. Så jag tror inte att det fungerar på det sättet, framförallt inte när det gäller just det man brukar kalla för finkultur. De här olika institutionerna, de är kraftigt subventionerade idag. Jag tycker att det är bra, för en nation behöver ha den typen av kultur också, men inte den kulturen som folket kommer att, så att säga, konsumera till dagligdags. Det är inte det syfte, utan det finns för en grupp människor. Det kommer förmodligen inte vara det som är hela folkets kultur i sin vardag.
Men de här institutionerna, de är viktiga. Och jag tror inte att det handlar om en eventuell prissänkning som tillgängliggör här. Om det då kostar 80 kronor istället för 90 kronor. Det kommer inte få fler människor att gå på Dramaten eller Kungliga Operan. Men däremot om man skulle ha ett högkvalitativt kulturutbud. Det skulle givetvis öka människors vilja att gå på de här olika institutionerna. Jag är till exempel personligen inte intresserad av att gå på en pjäs som handlar om att porträttera Karl XII som homosexuell och psykopat. Däremot så är jag ju väldigt intresserad av att gå på en pjäs här som handlar om Kristina från Duvemåla och hela invandrar-utvandrar-eposet. För jag tycker att det är viktigt att förstå den typen av kultur som är en del av vår nationella kulturarv. Så det handlar helt och hållet om kvalitet. Och där har inte minst också Ungern varit ett intressant exempel på ett rent kulturkonservativt exempel på hur man kan lyfta fram nationella kulturer. Tack. Niklas. Nu är det Niklas och sen Hanna. Ja. Jag tycker nog inte Ungern är så bra exempel på något just nu. Men om man ser till Dramaten och de andra stora statliga institutioner vi har som ofta är förlagda i Stockholm, så tror jag att det är viktigt också att man för in perspektivet. Ja, men det här, Dramaten ska ju vara hela Sveriges nationalscen. Ja, men då finns det ju självklart ett perspektiv att ja, men avgifterna ska vara låga för att ta del av Dramatens utbud. Om man besöker Stockholm eller för den delen om man bor i Stockholm. Men jag tror också på att som Grön Ungdom var inne på, att tillgängliggöra genom kanske biografer eller genom att Dramaten ibland reser runt och gör föreställningar. Jag vet att det finns sådana projekt. Men att man fortsätter utveckla den delen så att hela Sverige får möjlighet att ta del av kultur. Och jag tror också för att det kulturella avståndet blir då, kan i det här fallet också hänröras till ett geografiskt avstånd. Så jag tror att det finns ett perspektiv där som är viktigt. Så sist ut, Hanna, varsågod. Jag tycker att det är trevligt att det är så många nu som pratar om decentralisering av kulturen i den här panelen. Därför att det är verkligen någonting som jag tycker är viktigt. Och därför så får man väl också lyfta exempel som jag tror att vi har haft opera på bio runt om i landet som har varit en ganska stor succé som har tillgängliggjort den typen av kultur för många fler. För jag tror att det är fler som säkert vill ta del av den. Men eftersom de stora nationalscenerna ligger i Stockholm så blir det ganska svårt för alla utom den miljon som bor där att överhuvudtaget fysiskt ta sig dit. Jag tror också att vad man spelar, nu får man komma ihåg, det här är liksom min personliga rekommendation. Jag tycker inte att vi politiker ska bestämma vad man spelar. Absolut inte. Men om man får komma med idéer som ung själv så skulle jag säga vad man spelar ju också roll för vilka som känner att de har ett stort avstånd eller ett litet avstånd till de här scenerna. Jag gick själv på Uppsala Stadsteater och såg en fantastisk musikal som handlar om just Weimarrepubliken och hur den bröts ner och hur nazisterna tog över ganska nyligen. Det är någonting som kanske appellerar mer till min målgrupp och som gör att man känner att det är ett mindre steg att ta att faktiskt gå på teater. Annars har jag också bara varit på Dramaten en gång med skolan som Stefan. Så att vad man spelar roll för vilka som kommer. Tack så mycket. Stödet till aktiva utövande konstnärer och författare. Hur vill just ert förbund att det ska utformas i framtiden? Gustav? Ja, återigen, alltså man måste titta på vilken kultur det är som produceras. Kulturen är ju fri i form av att alla konstnärer själva kan producera det de vill. Men jag tror inte att staten behöver gå in med bidrag till olika konstnärer. Utan samtidigt får ju själva värdera vilken kultur de tycker är värd att konsumera. Vilken kultur de själva vill ha i sin vardag. Och då kommer det här att styras automatiskt. Jag tycker till exempel inte att en konstnär som Dan Park ska ha stöd från staten. Jag vill inte förbjuda hans möjlighet att göra sin egen kultur. Men det är ju ett utmärkt exempel på där politiken inte ska ge bidrag till olika konstnärer. Just för att den kulturen är ingenting som vi nödvändigtvis behöver främja i vårt samhälle. Och så ska det gälla med alla konstnärer, att man gör en bedömning. Och det här görs redan idag. Alla ungdomsförbund som sitter här säger att ja, men politiker ska inte lägga sig i kulturen. Men det gör politiker genom att vi har en budget som avgör vilka konstnärer kulturskapare som kommer att få bidrag idag. Tack. Sara? Jag ska säga att mitt förbund har inte någon specifik utpräglad åsikt om just den här frågan. Men generellt sett kan jag säga att jag resonerar lite som Luff gör här. Jag tycker att det blir problematiskt ifall det offentliga ska ge stöd till enskilda författare och konstnärer. För det finns inget sätt att få offentliga pengar att inte bli präglade av politisk färg.
Och då blir det inte fri kultur på det sättet. Så jag tycker inte att det är det bästa sättet att stödja kulturen. Det ska man göra på andra sätt. Tack. Mårten? Ja, vi tycker att musik, teater och dansallianserna är bra initiativ. De är till för att ge frilansare lite mer stabila förutsättningar. De håller till exempel på med fortbildning för människor som inte har uppdrag för tillfället, så att det är lättare att få uppdrag i framtiden. De vill vi ge 20 miljoner per år i vår budget. Och det blir ju då ett sätt att se till att det är kulturen själv som väljer hur man bäst behöver pengarna och inte staten i sig. Sen så vill vi ha en omställningsersättning för människor som måste pensionera sig från scenen i unga år. En omställningsersättning på 5 år där man kan utbilda sig till någonting annat under tiden. Vi vill också underlätta för det som kallas för egenanställning. När man tar uppdrag själv men man är anställd av ett bolag och inte egen företagare. Idag är det svårt att få A-kassa om man har den konstellationen, och det vill vi att det ska vara möjligt att få. Därför att man inte ska behöva ge upp sin trygghet bara för att man närmar sig ett egenföretagande, för då kanske man aldrig tar det steget. Stipendier och ersättningar ska vara lön och vara pensionsgrundande. Tack. Rasmus och sen Stefan. Jag tror inte heller som mina allianskompisar är riktigt på riktade satsningar eller riktat stöd mot enskilda kulturskapare i en stor omfattning. Däremot så tror jag att man, så här, jag vet att många kulturskapare kanske inte känner sig som entreprenörer eller företagare, men om man tog bort kultur i deras sysselsättning så skulle det så att säga vara precis det de gör. De skapar någonting. De skapar någonting som de vill att andra människor ska få ta del av. De skapar någonting precis som uppfinnaren eller ingenjören eller företagaren. De skapar någonting som de via sitt hårda arbete ger ett mervärde. Och jag tror att man får inte lägga ett lock eller en filt över att säga att kulturskapare också borde vara entreprenörer och företagare. Eller kunna liksom tjäna egna pengar, kunna driva sin egen verksamhet. Och där tror jag att det finns allt för stora trösklar idag. Dels finns det en massa förutfattade meningar om att nej, men det är inte det vi håller på med. Dels så finns det liksom en ganska stor okunskap därför att man har precis som... Så här, det är inte enkelt i Sverige att starta och driva företag. Framförallt inte om det inte är det man vill göra. Så jag tror på inkubatorer och jag tror på till exempel just den här scenkonstalliansen som har fått ganska mycket pengar av alliansregeringen för att bedriva sin verksamhet. Tack, Stefan. Problemet är väl bara att om man tänker bort kulturen i det som kulturarbetarna gör så missar man också det centrala, skulle jag säga. Sen tycker jag också kring, jag tycker det är viktigt att kulturutövare kan få möjlighet att också leva på sitt arbete. Och det är klart att då fyller de system som finns en viktig roll, menar jag. Och det är ett värde för hela samhället att det finns. Att det finns författare som får författarlön och som kan skriva de böcker som vi alla, eller väldigt många av oss säkert i alla fall, tycker det är trevligt att läsa. Jag håller med om det som Mårten sa om allianserna. De fyller en viktig funktion. Jag tycker man generellt behöver fundera bredare kring hur trygghetssystemen ska förhålla sig till kulturarbetarna så att man känner att man får en att man kan lita på att man i framtiden kommer att ha en pension som är tillräckligt hög till exempel. Tack så mycket. Det är ingen mer, som sagt, repliker får man slänga in när man har talartiden på nästa fråga. Jag har en kort fråga till Stefan bara. Jag måste ställa den. Om det är så att man ska ge ett visst stöd till samtida kulturskapande, och du sa också i inledningen här av anförandet i debatten att konst som chockerar och ifrågasätter, det är också bra konst. Lars Vilks, ska han få stöd av staten? Med de där hundarna. Ja, vill du svara kort på den frågan? Ja, det är inte min uppgift att recensera vilka som ska få stöd, vilka författare som ska få författarlön eller inte. Och jag sa inte att, vad var det du sa, kultur ska chockera. Jag tycker att kultur ska kunna få chockera, få provocera. Och det är väl ungefär där som skiljer, en av många skiljelinjer förvisso. Men det gör väl ändå Lars Vilks. Det där var ett undantag i våra utfrågningsregler. Nu går vi till nästa fråga. Vi har nyss pratat om de stora kulturinstitutionerna. Nu tänkte vi fråga hur ni ser på de små institutionerna och de fria teatergrupperna och sådant. Hur ser ni att, vad tycker ni, hur viktiga är de och hur tycker ni att samhällets stöd till dem ska se ut? Ingen? Ja, Niklas? Nej, men jag tror att
Jag tror att det är jätteviktigt att ha perspektivet som många här i det här samtalet har varit inne på, att det är inte bara det offentliga som ska liksom producera och erbjuda kultur. Utan jag tror att de fria teatergrupperna är en institutionen som förtjänar också att få resurser och förutsättningar att bedriva verksamhet, precis som alla andra folkrörelser, precis som våra studieförbund. Alltså ibland blir det väldigt lätt, och det kan jag hålla med även representant från de borgerliga partierna, att det blir väldigt lätt att vi stirrar oss blint på det offentliga. Jag tror att om vi ska satsa på kulturen, om vi vill se en mer tillgängliggörande av kulturen, ja, men då måste vi också våga säga och satsa brett och ge förutsättningar. Men politiken spelar en roll, och till exempel att kunna ge stöd till de fria teatergrupperna. Rasmus och Hanna. Jag ska väl förtydliga det här som jag sa om kultur i mitt förra inlägg och sen svara på frågan. Det jag konstaterade var att det finns andra grupper i samhället. Ta till exempel en kläddesigner som nog ytterst känner sig som en designer och en företagare, men som också skapar konst. Den personen har en större enkelhet till att driva företag, tror jag, än någon som känner att det sysslar med rent kulturskapande. Nu till svaret på den här frågan. Jag tror så här. Man behöver säkerställa ett starkt och ett bra stöd till den typen av kultur som riktas mot barn och unga. Här fyller små och medelstora teatergrupper en väldigt viktig funktion. Däremot så tror jag att till exempel att man inte ska med kraft subventionera kultur som inte riktas mot barn och unga. Jag tror inte heller att man ska liksom, heller här säga att det här är någonting annat än entreprenörskap eller företagande. Utan inkubatorer, mer och enklare vägar för även små och medelstora teatergrupper att kunna växa och expandera, tror jag är en viktig del. På Konstfack finns till exempel en inkubator som gör ett väldigt bra jobb. Tack så mycket. Hanna, Stefan och Mårten. Hanna. Tack så mycket. Jag tror att här kommer återigen kulturcheckar, som jag tror att jag redan har nämnt ett par gånger, in och kan spela en väldigt viktig roll för att vi ska ha ett brett kulturliv över hela Sverige. Därför att det ger människor en möjlighet att faktiskt ta del av den kultur som finns lokalt och som inte är de stora institutionerna som alla känner till. Jag tror också att det är ett sätt att minska avståndet till den så kallade finkulturen. Har man en gång deltagit i en klasspjäs och kanske gått vidare till att vara med i en lokal revy, eller då minskar också avståndet till att faktiskt gå på Dramaten så småningom. Att kunna delta i kulturen spelar en ganska stor roll för vilken syn man har på den sen och vilken kultur man kan ta del av i framtiden. Så jag skulle vilja påstå att där har vi också en stor utmaning. Hur inkorporerar vi kulturen mer i skolan, i undervisningen, för att den ska tillgängliggöras för fler och inte bara ses som någonting väldigt främmande för en viss klass människor. Tack. Stefan? Ja, den fria kulturen är jätteviktig, och jag tror att det är viktigt att man också då ges långsiktiga förutsättningar att faktiskt kunna spela sin teaterpjäs eller ha sin fria teater eller vad det nu kan tänkas handla om. Och då handlar det ju dels om givetvis bidrag och ersättningssystem, men det handlar också om sådana saker som att det måste finnas lokaler till exempel, och där har också kommunerna ett viktigt ansvar, tycker jag. Jag tror att med ett system med kulturcheckar så skulle vi få till slut ett kulturutbud som blir smalare. Jag tycker det är viktigt att kulturpolitiken också har en uppgift i att säkerställa att det finns bredd och mångfald. Jag tycker också i relation till den fria kulturen, och kanske också i en bredare bemärkelse kring den kultur som finansieras av kommunerna, så är det ju en väldigt viktig fråga och något som vi arbetar för, att öka statsbidragen till kommunerna så att kommunerna får bättre förutsättningar och inte behöver skära ner på sånt som man kanske inte anser är kärnverksamhet i en del kommuner. Tack. Mårten? Ja, jag vill också lyfta fram det, för att om man är en fri teatergrupp och ska anordna en föreställning och vill få biljettintäkter, så måste man ha en scen. Så då vill jag igen lyfta fram det här att vi vill att det ska finnas stimulansbidrag att söka för kommuner som vill bygga fler scener. Vi vill också att det ska skrivas in i bibliotekslagen att det finns bibliotek i varje kommun. Där brukar det finnas mötesplatser, lokaler som man kan hyra. Vi ger också starkt stöd till folkhögskolorna, också ett ställe där det brukar finnas scener att tillgå. Sen har vi en särskild satsning i miljonprogramsområdena, där det finns väldigt många ideella föreningar som lever under knapra förhållanden. Vi lägger 100 miljoner kronor om året på bidrag som bara kan sökas av ideella föreningar i miljonprogramsområden.
Sen vill jag också kommentera det här med att minska avståndet till kulturen i skolan. Alliansen har ju tagit bort den estetiska verksamheten som kärnämne i skolan. Lärarförbunden vill inte att man skulle göra det. Vi vill inte heller det. Vi vill att man ska återinföra estetisk verksamhet som ett kärnämne i skolan. Tack så mycket. Är det någon mer som vill ta den frågan? Ingen. Då går vi vidare. Om ni tyckte att vi var stränga med den här enminutsprincipen så kommer det att bli mycket värre nu. För nu kommer ni nämligen bara att få en stavelse på er att besvara frågorna. Framför er har ni två skyltar var. Vi kommer att ställa ett helt frågebatteri för att bidra till den här twitterifieringen eller infantiliseringen av det offentliga samtalet. Och ni har alltså bara möjlighet att svara ja eller nej. Så hoppas vi att det här ska åskådliggöra några av skiljelinjerna i kulturpolitiken. Den första frågan lyder som följer. Ska framstående kulturutövare kunna erbjudas statlig inkomstgaranti, så kallade konstnärslöner? Ja och nej. Det här var ju lite spännande. Okej. Okay. Ja. Nästa. Ska public service sända Melodifestivalen? Nej, men det blir ju jättejobbigt. Ja, det är meningen. Alltså, jag tycker ju om det är inte... Okay. Men alltså, det ska inte politiken besluta. Ja. Ska konstnärer få provocera religiösa grupper? Ska politiker kunna stoppa utställningar på kommunala finansierade museer? Det beror på. Alltså, får man skriva ner? Ska en konstnär kunna straffas för utformningen av utsmyckningen av en offentlig lokal? Det måste man väl ändå. Om de ritar ett hakkors, ja, givetvis. Men ni... Inte så länge det inte faktiskt är brottsligt. Det var längre än jag eller nej. Ja, jag vet. Men det, undantag. Ja. Ska vi införa avdragsrätt för privatpersoner för kultursponsring? Jag vet inte vad det betyder. Är företagssponsring ett bra sätt att finansiera kultur? Okej. Ska det vara nolltolerans mot graffiti? Va? Ska det byggas ett nytt operahus i Stockholm? Här var vi rörande överens. Alla. Får de fria teatergrupperna för mycket offentligt stöd? Alliansen vet inte. Kom igen nu, borgerligheten. Vad tycker ni egentligen? Ja. Lars Anders bekymrad. Ska public service ha monopol på att sända stora idrottsevenemang? Som OS och VM till exempel. Vad betyder ja och nej? Det betyder i det här fallet att jag tycker att stora idrottsevenemang ska kunna ses av stora delar av befolkningen. Det kan ju vara i public service, men det finns ju också andra kanaler som går ut så pass brett. Okej. Okay. Ska man få låna Tintin på bibliotek? Och sista frågan i det här batteriet då. Har Lena Adelsohn Liljeroth varit en bra kulturminister? Spännande. Ja. Då fortsätter vi med de frågor där ni får lite längre möjligheter att svara. Ja. Utvärdering och uppföljning av offentligt finansierad kultur brukar vara en het debattfråga. Hur ska offentligt finansierad kultur följas upp och utvärderas? Kan man mäta det omätbara, som det så floskulöst brukar formuleras? Och vem ska få stöd och vem ska avgöra det? Henrik. Ja, det måste förstås inte vara politiker som bestämmer vem som ska få stöd och vem som inte ska få stöd. Armlängds avstånd måste gälla. Så på något sätt så får det vara experter som är väl insatta i det.
Men vad som också måste gälla är att man inte drar iväg för mycket åt ett visst håll. Det får inte bli en alltför exkluderande kultur som man finansierar med offentliga medel. Utan man måste hitta en balans. Och det ska också vara så här att just eftersom att vi finansierar kulturen med offentliga medel så måste den också kunna tillgås av alla. Och vi måste också kunna finansiera kultur som går ut till alla grupper i samhället. Det ska inte vara exkluderande utan kulturen ska vara tillgänglig. Tack, Hanna. Jag kommer tjata om de här kulturcheckarna återigen just för att jag verkligen inte tycker att politiker ska lägga sig i för mycket. Självklart finns det vissa smala saker som antagligen inte skulle bära sig även med ett sånt system. Men jag är ändå övertygad om att medborgarnas preferenser i alla fall är bredare än politikernas. Vi skulle kunna göra en kort handuppräckning med panelen och sen jämföra med publiken. Bara en sån sak så tror jag att vi hade hittat stora skillnader och en större kurva bland medborgarna. Så jag vill fortfarande lyfta det förslaget. Tack, Niklas. Ja, jag tror att det viktigaste i den här diskussionen det är nog att diskutera vart de här besluten ska fattas. Och då i så fall, och mitt perspektiv och vårt perspektiv, det är ju att besluten ska fattas så nära dels kulturutövarna, men också så nära medborgarna som möjligt. Idag har vi ett system där man har regionaliserat kulturen mer. Det tycker vi i grunden är positivt. Vi tycker att det är bra att vi tycker att staten ska ha en stark kulturbudget, men vi tycker det är viktigt att resurser fördelas till regioner och kommuner. Och det finns många intressanta liksom, förslag som har lyfts fram i den här diskussionen tycker jag, som också möjliggör för kommuner och regioner att ha ett starkt kulturutbud. Och det är där också stora delar av besluten ska fattas. Ja, Sara, sen Mårten. Nej, men jag vill lite problematisera det här med att det på något sätt går att ha offentlig finansierad kultur utan att det finns liksom politiska spår. Även om politiker väljer experter som ska utvärdera kulturen så kommer de här experterna att liksom, på något sätt utnämnas utifrån en politisk preferens. Och det tycker jag också man ser ganska tydligt om man i alla fall har varit aktiv på kommunnivå att det är inte allt för sällan som kompisarna till ledamöterna i kulturnämndens liksom, råkar få stöd till just sin teaterförening. Och det här tycker jag är ganska problematiskt. Alltså man behöver inse att det är svårt att ha den här typen av verksamhet och bibehålla det som kallas armlängdsavstånd. Och jag tycker att man därför behöver se till att ha den här mångfalden i finansieringsformer. Och att då, när man då ger pengar till kulturutövning så ska det inte kanske alltså följas upp i utfall utan att det ska då vara specifika stöd till ja men här ska vi ha till barn och unga och då ska det man ska givetvis se till att det går till de barnen som man har tänkt men kanske inte utvärdera utfallet och den konst som skapas av allt det. Tack, då är det Mårten och sen Gustav. Ja, vi tycker också att det framförallt är experter på olika nivåer som ska besluta om vart stöd går, Kulturrådet ska besluta om vissa typer av bidrag, Kungliga biblioteket beslutar om de kulturella insatser som man gör i biblioteksväsendet. Vi vänder oss väldigt starkt mot alla typer av kvantitativa mått på hur det går för kulturen. Är det här lönsamt? Hur tjänar vi på det här? Det har funnits förslag om att man ska göra, när man ger ett bidrag så ska man undersöka först hur det påverkar den privata marknaden så att inte det man ger bidrag till konkurrerar med privata aktörer. Det vänder vi oss också väldigt starkt emot. Vi vill helt enkelt att det är experter som ska ge bidrag och sen så kan man utvärdera effekterna mer kvalitativt men inte den kvantitativa lönsamheten. Tack. Gustav, Stefan och sen Rasmus. Jag tror att ett problem i Sverige idag är att de allra flesta människor upplever att kulturen är långt ifrån dem och att kulturen genom det här systemet man har haft då i 30-40 års tid med att politiker och någon form av självutnämnd kulturelit ska bestämma vad som är fin och bra kultur och vilken kultur som folket ska ha. Det har lett till ett samhälle där kulturen är någonting för några andra. Där det är någonting för de som är lite finare. För de som har förstått sig på hur samhället verkligen fungerar. Och det är liksom 0,1% av människorna i landet som har kommit på det här. Som är lite finare än de andra. Jag vet inte exakt. Jag har inget konkret svar på hur kulturen kan tillgängliggöras för hela svenska folket. Men jag tror att det är ett stort problem idag att kulturen uppfattas vara vänstervriden. Och på något sätt något som inte den stora allmänheten kan identifiera sig med. Så alla tendenser till att vi ska få mer expertstyre av kulturen, vilket innebär mer vänsterstyre, kommer att vara helt förödande i det avseendet om man nu vill tillgängliggöra det här för folket. För folket kan ju alltid tycka fel, menar de här människorna. Tack. Stefan och sen Rasmus.
Jag har sagt flera gånger under det här samtalet att jag tycker att det är en jätteviktig roll för kulturpolitiken att säkerställa bredd och mångfald. Och där är ju finansieringen ett viktigt medel för att säkerställa att den bredden och mångfalden också ska finnas. Men sen vill jag också säga, förutom att säkerställa att det ska finnas en mångfald i kulturutbudet, i det som man kan ta del av, så är det en viktig uppgift för kommunerna att se till att det också finns en möjlighet till självskapande. Att det finns replokaler som man kan repa i med sitt band, att det finns lagliga graffitiväggar, att man har avgiftsfri kulturskola. De instrumenten är också viktiga för att säkerställa bredden och mångfalden. Tack. Rasmus. Gustav har ju lite fel, eller han har ju fel när han säger att det är en väldigt liten grupp som nyttjar kultur i Sverige. Däremot så fler behöver nyttja kultur, men om sanningen ska fram så är ju svenskar Sverige är det land i Europa som har högst kulturellt deltagande. Närmare 43% av svenska folket säger att de i väldigt hög utsträckning nyttjar kultur. Så att problematisera kring att det är en liten elit som sitter på all kultur, nej, den retoriken funkar inte riktigt om man kollar på verkligheten. Frågeställningen till den här ingången var ju lite bizarr, för att det är väl uppenbart att om man ska göra en barnuppsättning eller en teateruppsättning för barn, så kanske antalet besökare är en viktig del. Gör man en nischad konstutställning så kanske snarare upplevelsen för besökarna eller genomslaget i media blir mer intressant. Så att jag tror inte det är så enkelt så att man säger att det är bara kvantitet som räknas eller det är bara kvalitet som räknas. Det är ju snarare helt och hållet buret av vad är det man vill få ut av det. Tackar. Då var vi klara med den frågan. Sen kommer vi till en sak som en del av er har berört i andra sammanhang, nämligen de estetiska ämnena i skolan. Hur viktiga är de? Vem vill börja? Någon borde väl. Niklas, varsågod. Ur vårt perspektiv är de estetiska ämnena jätteviktiga. Vi tror också att det är ett sätt att tillgängliggöra liksom ett kulturskapande och ett kulturdeltagande även senare i livet. Om man får en introduktion genom skolgången. Så att vi tycker att regeringen har gjort fel när de har tagit bort det som kärnämne och inte obligatoriskt på gymnasiet. Och vi tycker att de ska spela en roll även i framtiden. Tack. Stefan, sen Mårten och Hanna. Stefan? Ja, jag kan bara hålla med. Det var fel att ta bort estetisk verksamhet som kärnämne. Jag är helt övertygad också om att möjligheten att utöva kultur i skolan för alla gör också att man senare i livet kommer att vilja utöva kultur i högre utsträckning än annars. Det kan leda till att man upptäcker nya sidor av sig själv. Att man är intresserad av att spela teater, att man skulle tycka det var roligt att lära sig spela ett instrument. Så att absolut, den typen av breda och tillgänglighetsgörande insatser som man tar estetisk verksamhet som kärnämne är viktig. Tack. Mårten, varsågod. Ja, som jag sa förut så vill vi återinföra att ha minst ett estetiskt ämne som kärnämne. Dels för att det är en väg in i kulturutövande som vi tycker är viktigt, men också för att forskningen visar att den som sysslar med skapande verksamhet, med musik eller med konst, också lär sig bättre på andra områden. Man lär sig bättre inom språk, man har bättre förutsättningar att utveckla ett kritiskt tänkande. Helt enkelt för att hjärnan stimuleras mer av att hålla på med olika saker samtidigt. Sen så ser vi också att kulturskolan har en roll i det här. Lärarförbundet har föreslagit att kulturskolan ska bli en egen skolform som alla har rätt att gå till på samma sätt som den vanliga skolan. Det är ett förslag som vi tycker är väldigt intressant att titta vidare på. Tack Hanna, sen Sara och Gustav. Ja, jag tror nu inte att den framtida kulturen i Sverige hänger på om det är ett kärnämne i gymnasiet eller inte att hålla på med estetisk verksamhet. Jag tror att det här är snarare någonting som man borde titta närmare på. Vad händer i grundskolan med den estetiska undervisningen? Vad är den estetiska undervisningen? Är det bara bild och musik eller kan det utökas till någonting annat? För vilka utökas det? Vad har man tillgängligt på sin skola? Där jag kommer från Härjedalen, en väldigt liten skola i Funäsfjällen. Visst, vi kunde få måla lite och vi kunde få spela lite trummor och så. Men någon vidare teaterverksamhet exempelvis fanns inte. Jag tror att där är det viktigt att snarare titta på en större valfrihet inom de estetiska ämnena. Men också överhuvudtaget i gymnasiet. Det är ju någonting som vi tycker att elever borde mer själva få sätta ihop sina gymnasieprogram. Och finner man att de estetiska ämnena är viktiga och intressanta så ska man självklart kunna
kunna välja det. Jag hade förmånen att kunna välja syslöjd mycket på gymnasiet. Det tycker jag är, var väldigt bra för mig personligen att, för att utvecklas. Jag vet inte om ni hade räknat det som en estetisk verksamhet. Tack. Sara, varsågod. Ja, jag håller med Hanna lite grann. Jag tror inte att det nödvändiga här är att liksom se till att det finns ett obligatoriskt ämne som man får betyg i. Utan det viktiga är att man ser till att satsa på stöd för kultur för barn och unga. Och det finns ju också så att säga, definierat i FNs barnkonvention att barn har rätt till kultur och fritid och lek. Och därför så tycker jag att det är viktigt att vi i större utsträckning ser till att ge den gruppen stöd som inte har möjlighet att finansiera sin egen kulturkonsumtion på egen hand och sin egen övning. Men jag tycker också att kulturskolorna är viktiga här, men jag tycker inte så att säga att det ämnet ska återinföras som obligatoriskt. Jag tror inte att man vinner särskilt mycket på det faktiskt. Tack så mycket. Sen är det Gustav och därefter Henrik. Jag håller med KDU helt ut i den här frågan. Och det är väldigt enkelt för vissa andra ungdomsförbund att säga att estetisk verksamhet återigen ska bli ett kärnämne. Men det är populistiskt för att då måste man också titta på vilka timmar vi ska skära ner på istället. Och med tanke på hur situationen ser ut i dagens svenska skola så tror inte jag att det är rätt prioritering att ta timmar från till exempel engelska, svenska eller matematik och istället då göra estetisk kärnverksamhet till ett kärnämne. Nej, det är helt enkelt inte rätt prioritering. Samtidigt så måste ett land givetvis ha musiker, konstnärer, ett land måste kunna fostra skickliga konstnärer och det kommer att behöva göras på ett eller annat sätt, men jag tror inte att det här är det bästa sättet. Däremot måste kulturen tillgängliggöras på ett annat sätt, framförallt på civilsamhällelig nivå. Jag tror inte att det bör ske genom skolan för att det vore inte rätt satsning. Och ni som vill ha det här som kärnämne, det vore intressant att höra vad man istället ska skära ner på i skolan. Tack så mycket. Henrik, varsågod. Ja, nu vet jag inte om jag tillför något nytt, men, det. Men som sagt, man kan också lära sig att hålla på med kulturaktiviteter på fritiden vid sidan av. Och det är också någonting som kan uppmuntras från offentligt håll. Liksom. Och det tror jag är väldigt viktigt. För det är viktigt att vi skapar ett samhällsklimat där unga kan vara med. Och också på lång sikt också när de växer upp, att de har en förmåga att konsumera och förstå kultur på ett sätt också, så att vi kan få ett kulturvänligt klimat. Ja, och det är lätt att liksom säga att man ska ha mer och mer saker i skolan. Igår fick vi också höra från Göran Hägglund att vi skulle ha idrott allihopa. Men det är också en sån där sak man kan göra vid sidan av. Vi tycker nog att skolan ska ägna sig mer åt rent teoretisk kunskap. Tack så mycket. Då går vi vidare till ett angränsande ämne. Kultur för barn och unga är någonting som alla partier säger sig vilja. Kommun när det kommer till jämställdhet. Vilka är det som får mest del av pengarna? Det gäller både kulturen och idrotten. Samma sak gäller var någonstans i kommunen man bor. Kön, bakgrund, sexuell läggning, funktion påverkar också förutsättningarna för att kunna ta del av en kultur på lika villkor. Och med ett checksystem eller med ett system där man konstaterar att varje barn får samma ingång eller samma summa pengar till sitt kulturutnyttjande som andra barn, så skulle man kunna skapa ett system där fler barn på lika villkor får
får ta del av kultur och där politiker och tjänstemän i kommunen i mindre omfattning får möjlighet att styra och säga att ja, men det här är bra och därigenom också göra misstag och glömma barn. För det blir den naturliga konsekvensen allt för ofta när kommunpolitiker och tjänstemän i goodwill-anda ska berätta att nu ska vi göra en stor satsning på det här laget eller på den här kulturen. Tack så mycket. Niklas? Ja, och för att återkoppla lite till diskussionen vi hade precis om de obligatoriska ämnena på gymnasiet med estetiska ämnen, så tror jag att det är jätteviktigt, för att ta man bort de ämnena, ja, men då kommer en stor del andel elever inte få ta del av kulturen. Då kommer en stor andel barn och unga inte ta del av den kulturen. Och här liksom tycker jag att det är politikens viktigaste uppgift när det gäller kulturpolitiken. Ja, men om vi då tar kulturskolan som exempel. I Sundsvall, där jag kommer från, där är det avgiftsfritt. Andra kommuner kostar tusentals kronor. Det blir en klasskillnad som hindrar barn och unga att ta del av kultur. Vi i SSU, vi har föreslagit en allmän kulturskola som vi vill se. Vi tror att det är viktigt att kulturskolan spelar roll i det här skapandet av det svenska musikundret, även om det inte är det enda vill jag liksom föra fram. Även många folkrörelser, många folkbildningsorganisationer har också deltagit i det arbetet. Men vi tror generellt att politikens viktigaste uppgift är att skapa jämlika förutsättningar för barn och unga att ta del av kultur. Och det är en allmän kulturskola. Tack så mycket. Hjälper till där. Ja, tack. Stefan? Ja, jag tror jag vill börja där Hanna började också. För att jag är helt överens om att det inte finns en väg för att tillgängliggöra kultur för barn och unga. Men, utan det finns flera vägar. Kulturskolan är däremot en väldigt viktig väg. Och det är viktigt att plånbokens storlek aldrig blir någonting som hindrar människor från att finnas på kulturskolan. Däremot så finns det också andra saker som är viktiga. Jag har pratat om några av dem tidigare. Att det ska finnas replokaler, graffitiväggar, you name it, allt som det kan vara som krävs för att man själv också ska kunna utöva den kultur som man känner att man vill utöva och som man känner att man brinner för. Därutöver så tycker jag det är viktigt, precis som Rasmus också var inne på, att man hela tiden funderar kring ett feministiskt perspektiv, kring hur man premierar killars kultur och fritid i högre utsträckning än tjejers kultur och fritid många gånger. Men också ett klassperspektiv som gör att möjligheten till kulturellt utövande och att få tillgång till kultur inte baseras på plånbokens tjocklek. Ja, det är Mårten. Ja, jag skulle bara vilja snabbt replikera på Hannas om estetisk verksamhet i skolan. Det är så att när man tog bort estetisk verksamhet som obligatoriskt ämne så har utbudet minskat. Alltså det är fler det är färre kurser att välja på. Så att valfriheten har ju inte ökat utan den har minskat just därför att skolor väljer bort just det ämnet. Därför att det är ett dyrt ämne. Men estetisk verksamhet är viktigt. Det är också viktigt med en avgiftsfri kulturskola för alla. Och det har tidigare lyfts fram, men när miljöpartister sitter i kommuner och ska besluta om stöd till olika verksamheter så försöker man alltid ha med en genusanalys. Alltså varför är det alltid så att killarnas fotboll får mer pengar än de verksamheter där det är traditionellt sett mer kvinnor, som dansen eller ridsporten till exempel. Sen så finns det också en segregation baserad på klass, att det i vissa områden inte alls finns särskilt mycket aktivitet därför att det inte finns särskilt mycket pengar. Och då söker man sig inte till andra områden där det finns organisationer, utan det måste finnas ideella föreningar i alla närområden. Och det är just därför vi gör en särskild satsning på miljonprogrammen. Då går vi vidare till en annan fråga, kontroversiell, som vi har uppfattat ofta skär rakt genom partierna och kanske genom ungdomsförbunden också. Upphovsrätten. Hur ser ni på den? Nu var det Hanna. Varsågod. Hanna, sen Gustav. Tack. Jag flaggade ju redan från början i inledningsanförandet om att just den digitala delen av kulturen är i behov av reformer och är i behov av uppdatering. Vi ser hur man kriminaliserar egentligen en hel ungdomsgeneration som inte vill göra någonting annat än att ta del av kultur, vilket är oerhört olyckligt. Samtidigt som det finns ganska få belägg för att det verkligen drabbar ekonomiskt de aktörer som påstår att de förlorar mångmiljardbelopp på detta. Jag tror att vi behöver ha en reformerad upphovsrätt. Vi behöver se över hur vi ser till att människor kan leva på den kultur de skapar. Vi behöver göra detta samtidigt.
Det finns en väldigt stor risk nämligen med den upphovsrättslagstiftning som vi har idag, som innebär att det går knappt att upprätthålla den utan att också gravt kränka den personliga integriteten för alla våra medborgare. Och det är frågan om det är ett pris värt att betala. Vi borde istället titta på vad kan vi ha för andra lösningar. En kortad upphovsrätt, skilja mer på den digital, på den kommersiella och den ideella upphovsrätten och så vidare. Tack. Gustav? Ja, alltså det här är en fråga där jag verkligen tror att ungdomsförbunden ligger i framkant, och det gäller nog alla ungdomsförbund här gentemot sina moderpartier som ofta har en ganska förlegad syn på upphovsrättslagstiftningen. Till exempel så är det väl framförallt så att det är ungdomar som ser att den här lagstiftningen är förlegad, för att det är ungdomar som är överrepresenterade när det kommer till att ladda ner musik, även att ladda upp olika filer och så vidare. Och just när hundratusentals ungdomar kriminaliseras utan att själva veta om att de begår brott, då vet man att tiden är urled. Till exempel är det kriminellt att ta en bild från Google bildsök och ladda upp på Facebook. Det tror jag inte de flesta ungdomar känner till, men det är kriminellt. Kan vara kriminellt. Det är ett utmärkt exempel på där upphovsrättslagstiftningen måste moderniseras. Detsamma gäller fildelning för privat bruk, som jag inte har några som helst synpunkter på. Det tycker jag att man ska legalisera helt och hållet. Ett annat exempel är att man inte kan använda musik från olika skapare långt efter deras död. Just nu är det alltså 70 år efter upphovsmannens eller upphovskvinnans död som är den tiden som det här är skyddat. Det skulle kunna vara mycket kortare tid, och det borde framförallt utgå från när verket producerades och inte när människan dog. Så, tack. Stefan, varsågod. Ja, den liksom nya tekniken, som inte är så ny längre förvisso, skapar ju fantastiska möjligheter i att tillgängliggöra kultur. Jag tror att för mig är den främsta källan till kultur just nu i mitt liv min mobiltelefon, där man lyssnar på musik, där man tittar på film ibland till och med också. Och det ska man ju såklart värdesätta. Samtidigt liksom så är det ju också så att den nya tekniken skapar därför också nya utmaningar. Jag tycker det är viktigt att man ska kunna leva på sitt arbete även som konstnär eller som musikproducent eller vad det nu kan tänkas vara. Vi förespråkar ju ett system med digitala bibliotek där man dels kan då få digitaliseringens fördelar genom att tillgängliggöra musik till exempel till fler, men också en möjlighet till ersättning till de som har gjort arbetet. Jag tycker att det behövs en moderniserad upphovsrätt dessutom, och att fildelning och kopiering för privat bruk borde vara tillåtet. Tack så mycket. Då går vi vidare till Mårten. Ja, vi tycker att informationsdelningen som den ser ut idag i grund och botten är positiv. Den har ju medfört en explosion i kulturanvändning och också i kulturutövande. Så vi tycker absolut att fildelning för icke-kommersiellt bruk, det ska vara tillåtet. Vi vill också ha en ganska tillåtande upphovsrätt överlag. Alltså det ska vara lätt att återanvända upphovsrättsskyddat material för att till exempel remixa, för att sampla, för att göra satir, utan att man ska hamna i någon slags juridisk knipa på grund av det. Sen så vill vi också ha avgiftsfrihet på alla medier på biblioteket, inte bara på böcker. Till exempel istället för att köra ut i bokbussen med böcker så skulle man kunna ha e-böcker som man kan låna gratis på nätet. Och det fungerar inte riktigt med den upphovsrättslagstiftning som finns idag. Så där måste vi också modernisera den så att det går att låna ut digitala medier. Tack så mycket. Sara? Ja, nej, men vi i KDU, vi vill faktiskt försvara en stark immaterialrätt och en stark upphovsrätt där man som kulturskapare bestämmer hur man vill distribuera det man har skapat. Jag tycker att det är självklarhet. Och man ska bestämma om man vill behålla det för sig själv, om man ska dela med det till sina vänner eller till hela världen, om det ska vara gratis, ifall du ska ta betalt. Givetvis så insåg jag också när, så att säga, nu är det inte ny teknik, men när den här tekniken kom så blev ju så att säga framförallt masskulturindustrin lite tagna på sängen hur man skulle anpassa sig efter tekniken. Men idag så anser jag inte att det finns några som helst ursäkter att hålla på och fildela. Det finns alla möjliga tjänster där man faktiskt kan se till att betala för sig, göra rätt för sig för att ta del av kultur. Det är enda sättet för att man ska kunna försörja sig på kultur. Och när man dessutom pratar om att det ska vara privata finansieringskällor, tycker jag det är helt ohållbart att man inte också ska kunna betala då. Tack så mycket. Henrik, därefter Rasmus. Ja, vi i LUF håller ju med KDU det här att man ska kunna livnära sig på det man producerar, och man ska också äga det man producerar.
och har rätt att bestämma över det. Men samtidigt så när en hel generation blir kriminell så är det någonting som är fel på lagen och därför måste också det ses över. Det går liksom inte att blunda för det. Sedan så ska man också komma ihåg då att en stark upphovsrätt kan också leda till ett ökat eller ett starkare kreativt klimat. Och det är inte allting som visar på att lössläppthet leder till stor kreativitet. Okej, varsågod Rasmus. Moderata ungdomsförbundet tror inte heller på ett upplösande av immaterialrätten. Däremot så är det ju uppenbart att den utvecklingen som har skett de senaste åren och den, liksom, den mycket högre hastighet som saker och ting skapas i och omsätts i ställer helt nya krav på lagstiftning och ställer helt nya krav på till exempel tiden som någonting kan vara upphovsrättsskyddat och så vidare. Men något direkt avskaffande av immaterialrätten driver vi inte för. Tack så mycket. Nu är det så att vi har en fråga kvar, men vi har bara en minut kvar också. Så jag vet inte, har vi möjlighet att dra över någon minut? Vad säger arrangören? Ja. Ja, vi... ja. Vi får väl helt enkelt avrunda med den korta frågan om vilken är framtidens viktigaste kulturpolitiska fråga? Jättekort. Ja, inte en minut den här gången. Vi börjar från Hanna och slutar med Henrik. Så. Varsågod Hanna. Modernisering av upphovsrätten. Okej. Okay. Rasmus. Bredda kulturutbudet och se att fler saker, till exempel dataspelande också är kultur. Niklas. Jämlik tillgång till kultur, allmän kulturskola. Sara. Fler finansieringsformer för en kultur som är mångfacetterad och tillgänglig för många. Mårten. Avgiftsfri kulturskola för alla barn. Stefan. En kulturpolitik som utmanar orättvisor kopplade till tillgången till kultur men också till möjligheten att själv utöva kultur. Gustav. Avvecklingen av det mångkulturella experimentet. Henrik. Säkerställa en fri kultur och öka privata finanser till kulturen. Ja, nu har ni träffat morgondagens kulturpolitiker. Jag tycker vi avslutar med att ge dem en varm applåd. Ja. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit och kom gärna tillbaka vid 11.30 när vi har ett spännande seminarium om bildning och bildningsperspektiv i politiken.